God morgon internet! En sak idag ska handla om de här teknikskiftena som vi kan se överallt runt omkring oss och som ibland är oerhört påtagliga. Och jag befinner mig just nu i New York som sagt och i, tidigare idag så stod jag nere vid en av de här Link, en av de här stationerna som bjuder mig på fri wifi. Jag ska snart berätta lite grann mer om dem. Men själva teknikskiftet, 1999 så tecknade New York stad eh, det nya långa avtalet om telefonautomater i, i stad, på stadens gator. Och då tecknade man ett avtal med ett drygt tiotal olika leverantörer som skulle leverera telefonstationer till stan under 15 års tid. Och det betyder alltså att 2014 så var det dags att ompröva, vad ska vi göra med de här 13 000 telefonautomaterna? Ska vi skriva ett nytt avtal eller ska vi göra någonting helt annat? Och det var ju ganska lätt att se med ett, ett, ett samhälle som vid det laget var helt mobilifierat, där alla hade en mobiltelefon i stort sett, att telefonautomater är kanske inte det rätta. Och då kunde man antingen lägga ner det eller så kunde man göra något helt annat. Då, vi ska nog skicka en tacksamhetens tanke till borgmästare och som i, i god tid inför 2014, alltså inför omskrivandet av det här avtalet bestämde sig för att göra något radikalt annorlunda med det här. Och, och då, då föll valet på internetuppkoppling, inte bara wifi utan rent allmänt att, att byta ut telefonstationen mot en ny slags kommunikationshub kan vi väl kalla den. Och Det är alltså då en hub där du kan, du kan ringa till alla usa stater utan det kostar någonting. Du kan koppla in en USB-enhet och ladda den. Du kan till och med på en liten skärm som sitter där, en liten Android-platta, så kan du eh, komma åt kartor och turistinformation och sådär. Och fram till 2016 tror jag det var, så kunde man surfa på hela internet där också. Eh, naturligtvis med filter och begränsningar som alltid, men lik förbaskat du kunde surfa fritt och då tyckte man att det missbrukades lite grann, så just den biten har man stängt ner. Men den stora grejen här det är att det är tillgång till fritt wifi. Och Förvisso, du måste lämna din mailadress, vilket jag tycker är ett onödig tröskel egentligen, men det är inte vilket wifi som helst. Det är alltså, vi pratar gigabit wifi här, det finns inga tidsbegränsningar och i stort sett i praktiken då inga hastighetsbegränsningar. Målet är att det ska bli 7500 sådana här stationer. I dagsläget har man runt 1800 utplacerade där du alltså kan ställa dig med din iPhone, din Android, din, din, eh, din laptop, din dator, vad du vill och koppla upp dig till det här nätet och köra. Jag mätte idag på ett par ställen, jag, i snitt så låg jag runt 300 megabit per sekund upp och ner. Och det är ju helt makalöst bra. Och med hög tillgänglighet och sådär, och har du en IOS-enhet så kan du dessutom köra den, den alternativa standarden, eller vad man nu ska kalla den, som heter Hotspot 2.0, där du alltså kan installera ett certifikat i din telefon och, och köra krypterat hela vägen, så att även om New York stad skulle vilja så kan de inte ens titta på det här. Och Det här har naturligtvis varit en massa diskussioner runt detta. Det har naturligtvis varit privacy-diskussioner, så här, tittar och spanar New York på mig, lämnar de ut mina uppgifter till myndigheterna och så. Och då kan vi säga direkt, man, en, man släpper en transparency-rapport varje år och 2017 så var det bara åtta sådana här eh, önskemål eller krav från eh, åklagare och myndigheter att man ska lämna ut eh, information ifrån de här de här uppkopplingspunkterna som man då kan använda för att försöka hitta busar. Det var bara två av dem som gick igenom och så. så att vi pratar inte om några volymer här i, i någon, slags över, någon slags statlig övervakning och, och sådär, utan det här är, det har varit kritik runt det här med att man kan komma åt vad som helst på de här tjänsterna och sånt. Men New York stad har stått ganska stark här och, och sagt att liksom vi tycker att det här är viktigt, att det här är öppet och att det här är en del av infrastrukturen. Och Det är ett par saker som fascinerar mig här, det ena det är naturligtvis tydligheten då som jag var inne på inledningsvis i det här teknikskiftet. Vi, vi byter ut en, en, en telefonautomat som hade jättestort värde under väldigt många år, du var tvungen att ha den för att kunna kommunicera. Sen byter vi till mobiltelefoner, då föll det behovet bort och då har vi ett annat behov istället. Och, man kan ju tycka, som vi fick utstå en hel del kritik för i Helsingborg när vi kickade igång vårt fria wifi, att ja, men alla har ju tillgång till mobildata i sina mobiltelefoner men faktum är att så länge det är så begränsat och så pass dyrt som det ändå är så finns det ett värde i att vi kan erbjuda hela communityt tillgång till det här. Det finns ett värde för oss som turister som kommer hit att vi får tillgång till det. Det finns ett värde för faktiskt för näringsidkare som kan använda det här för att skicka upp massiva mängder data. Alltså, jag kan ju säga, jag sitter ju på ett bra hotell nu men jag har ju inte närheten av den kapaciteten här som jag har om jag går ner och ställer mig vid en link. Och då är det ju klart att det kan finnas tillfällen där det är attraktivt att gå ner och göra det. Jag tycker att det här är, det är det är häftigt ur så många plan för att det skickar så tydliga signaler. Den allra tydligaste signalen, och det som jag tycker att vi alla behöver fundera på runt det här, det är om det inte faktiskt är så att det här ska vara en del av det statliga åtagandet, av en del av den servicen som myndigheter levererar till oss, så att vi faktiskt har tillgång till internet. I New Yorks fall här så har man löst det med annonsfinansiering, där sitter två stycken stora skärmar på varje sida om den här linken där man kan då visa reklam. Så att man räknar med att man drar in en en halv miljard dollar om året bara i New York. Det är alltså 500 miljoner kronor. Man kan med det då driva de här, man kan anställa någonstans mellan 100 och 150 personer som sköter det och så vidare. Man skulle kunna tänka sig andra finansieringsmodeller men själva kärnan i det här, att det är så självklart att du ska ha tillgång till internet så att det borde vara någonting som våra, vår stat pappa där uppe, storebror, tillhandahåller till oss utan kostnad, tryggt, transparent eh, och med skydd för vår, eh, vårt privatliv. Är det inte så? Det här var en sak idag med mig och Jardenberg och imorgon så kommer det förmodligen en ny betraktelse härifrån New York. Kolla in Link NYC, det är häftigt.